Golf with friends, it's funny, funny, funny. Golf with friends. Hej och välkomna ska ni vara till en helt ny golfvideo på vår kanal. Jajamän, så är det faktiskt. Älskligen. Det här är sista bön, Wipit. Be du din sista bön. Det här är alltså Golf with Friends, finns på Steam att köpa, kostar... Åh, fy fan vad dålig jag är. Det är du faktiskt. Hej. Du är också rätt så dålig. Var ganska billigt faktiskt. Ja! Ja, men gammal tratt. Otroligt gemütligt spel. Man kan... Åh, förbannat också. Man kan köra upp till... jag tror det är 12 spelare. Nej, jag vet inte. Men det var så extremt mycket i alla fall. Många spelare... Oh, bra, det fick en. Men det var jättetrevligt spel. Vi spelade förra veckan. Första banan där, Forest, någonting hette. Jag tyckte det var skitrolig. Och nu fortsätter vi här alltså med Farao-landet. Eller vad det är? Pyramider. Farao-flyg, säger jag. Farao. Gud, vad jag leder över dig här. Och hej! Och... Oh. Nej, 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 nej! Nej, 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 nej! Nej, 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 nej. Nej! Nej! Gamle... Ja! Ja! Är så bra. Gott folk, glöm nu inte lämna en... Ja, glöm nu inte lämna en fet tumme upp för Golf with Friends. Jag gör samma sak tre gånger i rad. Och tiden går. Golf med vänner, och golf med vänner. Det är så himla kul, och figgen förlorar. Det är jätteskoj. Försök att köra andra hållet av din gaffeltruck. Det där lyckas du uppenbarligen inte med. Nej, nu satt du den. Ja, nu leder du lite grann. Jajamän. Det räcker ju att jag missar totalt här på en bana, så att... Jag hoppas på. Och... Hej! Uh-oh. Nej! Nej, det gjorde inte du heller faktiskt. Sweet sugar mama. Ja. Kan den stå stilla ett tag? Snälla, bollen. Gud, vad den rullar. Den rullar, Whippet. Den rullar. Stannar den. Hopp. Nej! Kolla nu! Kolla på min doja. Figgen, vad gör du, Figgen? Fel. Du spelar det här spelet fel, stopp det. Nio slag, det är lugnt, det fixar jag. Med den här hole-in-one-en. Hål i ett. Nej. Bam! Åh, så snuskigt nära det var. Oj, nu flög du över där, du. Oj, det gjorde jag med. Åh, nej, vad jag tog i. Shit, vad du drar i. Hopp. Nej, men Det ibland undrar man ju om man är lite dum eller bara dum. Man gör samma sak flera gånger igen. Ja, precis. Åh, där satt den. Åh, sweet. Men ditt skott, barn! Jajamän. Ja. Åh. Kom igen, you can do this. Men ditt skabbiga gamla trattar! Jajamän! Ni hörde det här först. Du! Men ditt satans fläskfia! Tratta ner dig, ditt gamla... Håll! Jag tror vi tar en paus här tills figgen är tillbaks. Tratta ner dig! Stressa mig inte! Fan! Bra där! Fan! Det är figgen. Nu lugnar vi ner oss. Jajamän. Och så är vi tillbaks. Jajamän. Ska vi se. Kan man få någon jävla uppskatt? Jag vet inte. Vart zoomar man? Men herregud! Kan man zooma i det här spelet? Jag tror vi ska över dit. Åh, fy fan. Hopp. Hej! Oj! Jävlar, du moster! Oj! Det var dit man skulle. Åh, nej. Mosters bananer, du. Hur fan ska man nu då? Rätt över där, tror jag. Hej! Vilket... Oj! Det är som flyt! Oh my gosh! Vilken fritt! Jäklar! Fritt! Den bara smack! Here I am again! Du.
Jajamän. Oskar! Oskar? Åh, jag flög över figen! Jag flög över! Skön tycker jag. Det tycker du inte om. Jo, det gör jag faktiskt. Det gjorde jag. Nej, nu lyckas jag tydligen. Kolla här! Jag satte den på två. Oh, du träffade fel hål, Figge. Jag träffade tydligen rätt hål. Mm. Bra där, Figgen! Aj, ass, prr. Jäklar vad du ligger efter nästan så att jag får fejla lite för att du ska kunna... Tyst på det. Ja, lite så är det faktiskt. Nu ska vi se här. Nej. Du gick ut där. Testar vi här. Bam! Aj! Oh, jäklar vad långt utanför jag kom! Ja, tack. Oj. Jag kom tillbaks. Det här är mitt hål, det känner jag. Nej, men vad fan är det här? Där ute. Kom igen nu, Whippet. Känner ingen stress. Ah, men sluta nu! Varför hoppar du tillbaka? Alltså? Därför att jag var väldigt kvick. Jag tänkte, tre gånger kan man fan inte vara på köra på samma... Nej, men snälla. Vad är det här? Vad är det? Jag har ingen aning hur många slag jag hade. Pom. Nej, men vad... Bra vad där, är det här? Feel the pressure. Bam. Så ja. Fyra kom du iväg på. Det var inte dåligt. Det var inte så dåligt. Och jag däremot gjorde en fruktansvärt dålig bana. Mm. Antar att man bara ska ta i här då. Hopp. Oh. Körde du full spruta eller? Kanske. Hopp. Det gjorde du fan inte! Nej, det gjorde jag inte. Jag såg ju de där pilarna och tänkte att det där är en speedboost. Ja, det är. Uh-oh. Ska till nu. Tackar, tackar. Kanske inte är så svårt i med de där böjarna i och för sig. Oj. Mm. Det var lite synd. Usch, du kom du i kapp en där. Ja, du ligger efter. Oh man. Åh, oh, gammeltratt. Åh, oh, rumpnisse. Nej, skabbi lilla labban. Åh, oh, jäklar vad den flyger och har sig här. Det har den faktiskt. Här kommer du. Här kommer jag. Bam! Åh, oh, nej! Ja! Brr, vad nära, det var hårt. Fy fan! Jag såg det där, Figgen. Mm, jag såg det där. Det var, vi fick 4-4 ändå. Ja, men det var snyggt. Ja, det var faktiskt ganska trevligt. Okej, nu ska vi in där. Då gissar jag att du får köra först. Ska vi in där? Jag vet inte. Vänta. Jag måste bara se vart vi ska någonstans. Vi ska... Vart är hålet? Till höger. Så har du en bro där framme. Ja, jag gör så här. Bang! Fan, så gör du samma som jag tänkte igen. Mm. Ja, och det är ju naturligtvis mitt fel. Och det gör jag för svagt. Mm. Det gör du, ja. Kan man göra så här då? Bam! Åh, hej! Åh, oh, så snygg det var! Inte du framme än? Är du ens i mål? Snart. Double boogie. Boogie! Nej, vad fan. Alltså, nu får du göra bort ordentligt. Ja, jag får göra bort med riktigt. Oj, är det vatten? Jag har ju ändå börjat lugna ner mig nu. Det är därför det går lite bättre. In med dig då, ner med dig då, din lille gamle hål. Och nej, jag var också väldigt nära. Ska vi se hur man ska göra det här då. En här liten livboj på sig. Jag tog inte ens i här, för jag antog att man skulle flyta ändå. Det gjorde man faktiskt. Mm. Oj. Jag tog han av sig livbojen. Hade han en livboj på sig? Ja. Roligt. Roligt. Roligt, roligt, roligt. Bang. Nej, så är... Var är målet någonstans? Och... Hopp. Nej, men... Vad ska du ner i vattnet och göra en figge för? Ha? Vad ska du dit ner och göra? Oj, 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 vad roligt. Här kommer du. Hej. Du ligger mitt framför mig här. Bang. Boja! En buggelboge fick jag där. Ja, det fick du, ja. Buggelboogie, bara så du vet. Jungle. Buggelboogie! Åh, oh, bam!
Okej, nu flytt. Okej. Och fy fan, vilken hemsk bana du. Nej! Nej! Åh nej. Wiggle, wiggle, wiggle. Nej! Och hej! Nej! Ja, du gjorde samma som mig där. Åh, fy fan, vad dåligt! Så ja. Oh. Kom nu, Whippy Dip. Jag väntar. Nej, men vad fan! Fan. Onagialans vänner. Nej! Jag är där ute. Käft! Kommer du maxa här? Ja, men vad fan, jag vet inte hur jag... Jag har tagit varenda jävla kant på den skiten nu. Nu gör vi så här. Så. Åtta. Äntligen tar jag igen lite, vad skönt. Nio. Det där var så jävla olegit, Figgen. Olegit? Ja, men vad fan, jag testade varenda kant på hela skiten där. Oavsett vilken kant jag tog så kom jag inte fram. Du fick ändå sju på den där, det var ganska skönt. Ja, men jag tog en sida slag. Ah, fy fan, vad irriterad jag blir på sånt där. Jag blir så sjukt jävla irriterad. Det blir det. Aj! Ta i nu, Figgen, för det behöver du. Aj! Hopp. Så ja. Vad arg jag blir. Gud, vad arg jag blir. Av ett sånt här litet... Åh, oh, birdie. Ett sånt här lite skitspel egentligen. Ja, egentligen. Helt snuskigt är det. Och... Hopp. Nej, men sluta nu! Gud, vad jobbigt. Det är bara för att man är så in i helvetet tävlingsinriktad man blir förbannad. Ja, nio slag skiljer bara. Tyst. Mm. Oj, nej. Oj. Nu ska vi in i hålet här, Whippet. Jajamän. Oh, jag träffar hålet! Nej! Hur i helvete? Åh, jag kom in i munnen på. Nej, fy fan, vad äcklig du är. Mm. Berätta mer. Nej, jag missade! Jag råkar släppa musknappen. Fy fan, vad jag hatar mig själv. Det gör jag. Nu ska jag in i templet här, ser du. Nej, mess! Oj, vad fint det var här inne. Har du varit här inne? Käft. Och hej, igel! Men det är ju en munhelvete som ska öppna sig också, ser du det? Ja, men det fixar jag på första, vet du. Det var inga problem. Röta. Säger du? Det var precis och det jag sa. Hej och... Åh, oh, tack! Rätt ner i strupen på aset! Oh. Oj. Oj, oj, oj. Åh, fy fan. Jag får börja från början. Jag får börja från början! För att jag åker ut där! Jag njuter! Jag kanske har en chans ändå. Fy fan, jag fick börja om från början. Kolla nu, för att bolljäveln är för snabb. Kolla, nu gör jag samma sak igen. Kolla! Åh. Så, nu ska du bara in i den lilla springan. Käft! 30 sekunder. Oj, vad fint det var där inne. Mm. Bolljäveln lyser också. Ja, i din färg. Min löst orange. Fast du har väl... Nej, orange boll, så då. Nu kommer inte den stoppa. 16 sekunder kvar. Stoppa bollen då! Stoppa bollen då! 10. Kolla nu, jag klutschar. 9. 8. Så, nu fick jag bara tre slag. Och ofta du kom på tre in där! Ha? Du är så jävla äcklig! Hur fan? Och hej! Oj, det lyser. La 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 la. Var ska vi någonstans? Där borta är bal. Nej, vänta. Nej, var där kom från. Då ska vi bort till. Då ska vi bort till dit ska vi. Ah, jäklar. It was a close one. Nej. Ska vi safea? Klarar vi det här är frågan. Högst oklart. YOLO! Det är det. Ja då, ja då. Oh. Oh, jävlar. Jag flögade lite där. Oh, jäklar. Så jäkla snyggt när de lyser.
Double boogie. Boogie. Fyra slag då. Hur många banor har du kvar, sa vi? Det är väl fyra banor kvar, tror jag. Ska du se vart hålet är nu igen? Ser du vart hålet är? Jag tror det är jättelångt bort. Jag kör en YOLO. Vart är långt bort, menar du? Nej. Rätt i krukan. Är det där borta hålet är? Oh, jäklar. Jag ska också köra en YOLO här. Nej, det ska jag fan inte göra. Nej! Jag studsar ut, Tiggen! Det gjorde jag också, kanske. Hopp! Hopp. Så ja. Nu följs ju åt här som små råttor. Det gillar du. Nej. Fan vad dåligt. Tror du man kan hoppa över hela den där? Det är det jag tänkte. Men man ska tajma den där också. Ohoho, vad tur vi har. Nej, jag hoppar ur! Det är inte så bra, Whippy, att hoppa ur. Hopp. Ja, men igen! Nu får du fan med skärpa dig, Whippy Dip. Vad är det här? Och så för hårt. Det är nu jag ska vinna. Ja, men nu klarar jag inte ens komma över. Vad fan är det här? Hur dålig? Oh, hej. Inte fullt. Men halvfullt då? Nej, men snuskpelle. I ditt fall blev det halvtomte. Så ja. Är du ens i målen? Ja då. Det är det, ja. Fast du har fortfarande chans att komma lika. Uh-oh. Så ja. Nu måste jag äta den. Nej! Kolla vad fint det lyser. Fy fan vad slaskigt. Nu leder jag med bara med tre slag här. Det känns lite sådär faktiskt. Hoppla! Oj, vad dåligt. Jag tror vi tar... Hej! Hopp! Åh, Mr. Banan. Studsar du på flaggan där? Jag studsade på kanten där, ja. Alltså, nu måste ju du fejla så enormt om jag ska ha en chans. Nej, men börja nu inte, Figgen. Fy fan att jag missade den där. Två slag. Nej, fy fan. Nu känner jag faktiskt pressen här. Nu känner jag pressen så stenhårt. Vänta, vart är vi? Vi ska någonstans. Vi ska till höger eller till... Lök. Vad gör du ens en gång? Det vet inte du. Vi ska till höger eller till vänster där. Nej! Bam! Oj, vad jag missade. Bam! Och vad i helvete hände där? Det vet inte du. Jag flög tillbaks. Gammal ost. Nej! Ja, men sluta nu! Det är så jävla rätt tak! Nej. Så ja. Vad är det här du för hål, du gamle man? Uh-oh. Så ja. Nej! Vad gör du? Det tycker de, ja. Jag stannar lite bara. Kanske någonting sånt där? Uh-oh. Nej! Det här blir intressant, du. Hur ska jag ta mig ner här? Får du väl ta dig upp? Jag vet inte vart jag... där är jag. Fan. Här är grattis, du vann. Jag säger inte det. Men det gjorde du. Jag kom in på typ 9. Jag säger inte det. Du kan väl ta pressen. Jag ser ju inte härifrån ut, så jag vet inte hur hårt jag skjuter. Jag ser ju bara lite av linjen, så jag vet inte hur... Tre slag, gott folk! Fy fan, vad arg jag blev slag, det där! Ser hur många slag jag... Jag blev så jävla arg på den här banan, alltså. Fy flaskhals! Gott folk, glöm nu inte skriva i kommentarerna. Vill ni se mer utav detta? Det finns tyvärr bara två banor än så länge för att det är early access, såklart, som alla andra spel. Men vill ni se mer utav de här banorna som vi redan kört, så skriv i kommentarerna. Glöm heller inte ge oss en fet tumme upp. Kommentera, prenumerera, så ses vi imorgon i ett helt nytt avsnitt. Det gör vi faktiskt. Så gör vi.
faktiskt. Ja. Oh, hejdå! Hej! Hejdå! Pig. Whip. Big whip.